mycket välkomna tillbaka till den för Sverige så framgångsrika Europamästerskapsbassängen här i Barcelona. Det var ju verkliga högtidsstunder vi fick uppleva igår då Gunnar Larsson slog världsrekordet på 400 fritt och dessutom blev Europamästare, och tillika så satte han ju Europarekord tidigare på morgonen igår på den distans som vi ska få till final av ikväll, nämligen 400 meter medley, där vi väntar oss en härlig duell mellan Gunnar och Fastnacht. Och vi har också Gunilla Jonsson på 400 fritt i en annan final. Så det är lite smått och gott med svensk inblandning som vi kommer att bjuda på. Och bland annat hoppen naturligtvis, där Tord Andersson förekommer i finalsammanhang för jag vet inte vilken gång i ordningen. Tyvärr har vår ordinarie hoppkommentator Toivo Öhman drabbats av någon spanskt magvirus och ådragit sig en maginfektion och kan inte vara med och prata. Men vi ska hålla oss inom familjen. Hans fru Karin Öhman kan minst lika mycket om hopp och hon har pratat om detta före. Så varsågod Karin och börja prata om den här sista finalomgången i hopptävlingen herrarnas rikthopp. Tack. Ja, vi kommer in i 11:e och sista omgången av herrarnas rikthoppsfinal. Sveriges Tord Andersson ligger före sitt sluthopp på 5:e plats efter att ha gått till final som 7:e man bland de 12 finalisterna. Kampen om guldet står mellan de båda italienarna Giorgio Canjotto och Klaus Di Biaso och ryssen Vladimir Vasin. Norden har tre representanter i den här finalen och den som vi ska få se nu är Finlands Pentti Koskinen, en 26-årig simhoppare som vi har sett många gånger. Han ska göra 2,5 målbergare i gruppering, svårighetsgrad 2,8. Han ligger för närvarande på 9:e plats. Han går alltså fram på svikten, drar upp knäna och rotera bakåt igen 2,5 varv. Ja, han fick framåt lite i satsen och rotationen räckte inte till. Han fick ett grovt underslag och domarna godkänner knappast hoppet. Ligger på 4, 3,5 och någon enstaka 5. Här ser vi att han får en mycket trög rotation. Han sträcker ut för tidigt där och hinner inte reta ut sig till ett lodrätt nedslag. ...31,92 poäng och sammanlagt 429,12 blev Pentti slutpoäng. Och han kan knappast klättra uppåt, men däremot ramla ner ett par platser på den missen. Nu ryssen Vladimir Vasin, som för ögonblicket ligger 3 på 475 poäng. Han ska göra ett mycket svårt hopp. 1,5 volt framåt med 3 skruvar, svårighetsgrad 2,9. Den högsta svårighetsgrad som finns är 3,0. Ja, något sent färdig, kanske inte helt utretat, vi ska se den i ultrarapid. Han gör först en halv volt ungefär, och så drar in armarna och sätter fart på skruven. Pikar och slår ut armarna där och hinner inte riktigt reta ut sig för nedslaget. Domarna dömer runt 6, 6,5 och 7. 54,81, en icke förkastlig poäng. Och Vladimir Vasin slutpoäng blir 529,80. Och genast efter honom kommer italienaren Klaus Di Biasi, hans värsta konkurrent. Han ligger för ögonblicket 2. Drygt 6 poäng före. Han ska göra 3,5 volter framåt i gruppering. Svårighetsgrad 2,7.
strålande vackert hopp. Hög och fin och en djup gruppering. Kanske något för tidigt utretat. Ska se ultrarapiden. Slår in armarna hårt för att kunna rotera så många varv. Sträcker ut där. Något knappt, men jag tror att det ska räcka för att behålla sin ledning före Vasin. 7 och 16,5, 54 och 27. Och sammanlagt 534 och 72. Först den förmodade guldmedaljören Giorgio Cangiotto från Italien, 23-årig studerande, som för att få guldmedaljen, ta guldmedaljen i den här sviktoppstävlingen, behöver 46 poäng på en och en halv målbergare med 2,5 skruvet, mycket svårt upp som ger 2,8 i svårighetsgrad. Han behöver bara 5,5 för att vinna guldet, och det får han med all säkerhet på det här hoppet. Han snurrar tillbaka mot vikten och skruvar samtidigt 2,5 varv. Där är han färdig, pikar och sträcker ut. En fantastisk avslutning av en värdig mästare. Tord Andersson ligger som sagt på femte plats och inför sitt sluthopp så har han faktiskt goda chanser att behålla den placeringen. På fjärde plats låg västtysken Hoda, knappa 4 poäng före Tord. Så med ett riktigt lyckat sluthopp så skulle han faktiskt kunna gå upp till en fjärde plats. Han behöver dock 59 poäng på sin tyska hoppet med 2,5 volter i gruppering som ger 2,6, och 60-59 poäng på det, det är 7,5 i snitt. Ja, en fjärde plats kan vi knappast hoppas för Tord, men vi är mycket nöjda om han kan behålla sin femte plats. 2,5 tyska i gruppering. Står baklänges på svikten och roterar 2,5 varv in mot svikten igen. Ja, det var ett mycket bra hopp. Tord är tävlingsmänniska och det där hör till det hopp som han kanske har svårt att göra ibland på träning. Men på tävlingen lägger han på den lilla extra gnistan där just. Och är lite fräckare än vanligt. Och det är väl ett vackert nedslag. Kanske något sent färdig, men rakt i. 3,7,5 och 8,56,94. Ja. ...484 mot Norbert Hodas 490. Tord har en femte plats. Det tycker jag är strålande och faktiskt mer än vi vågade hoppas för Tords del. Ja, segrare i herrarnas riktoppsfinal, italienaren Giorgio Cangiotto, 555,21 poäng. Tvåa, hans träningskamrat Klaus Di Biasi, Italien, 534,70. Och trea, ryssen Vladimir Vasin, 529,80. Och som sagt var, Sveriges Tord Andersson på en meriterande femte plats med 484,68. Tack för det, Karin Öhman. Och efter denna svenska framgång, vilket vi ändå måste betrakta den som, så ska vi hoppa in på simfinalerna. Och vi går direkt på 400 meter medley för herrar. Ja, livligt påhärd av en stor svensk hejaklack har Gunnar Larsson och Hasse Ljungberg bänkat sig bakom startpallarna för att båda simma final på 400 meter medley herrar. Det här
ska ju bli en mycket, mycket intressant final. Det är möjligt att vi får uppleva samma raffel som igår då Gunnar Larsson satte nytt världsrekord och slog västtysken Hans Fasnacht. Att de ska sätta världsrekord nu och slå Gary Holtz 4:31.0, det begär vi inte, för det är kanske stillningens allra förnämsta världsrekord. Den tiden är Gunnar, varken Gunnar eller Fasnacht mäktiga att klara. Men intressant ska det bli. Och där startar på bana 1 Martin John Woodruff från Storbritannien 4:50.6 i försöken. Bana 2 Mattias Persman Östtyskland 4:49.4 i försöken. Bana 3 Andreas Hergeteau Sverige 19 år 4:41.8. Och där på bana 5 Hasse Ljungberg Sverige 4:46.1 i försöken. Bana 6 Hans Fasnacht Västtyskland 4:49.3. Bana 7 Mikael Holthaus Västtyskland 4:50.1. Och bana 8 Bertram Türpe från Östtyskland 4:51.9. Och den här Europafinalen över denna distans 400 medley, den påminner egentligen om en landskamp mellan Sverige och Västtyskland. Det är två simmar var från vardera länderna och det skulle inte förvåna om dessa fyra lägger beslag på de fyra bästa platserna. Hasse Ljungberg hade ju sensationellt den näst bästa försökstiden, men då vet vi att Fasnacht inte gick för full. Klart för start, 400 medley herrar. Och där är simmarna i vattnet och jag ska dra damnen upp och ner en gång. Woodrow Storbritannien bana 1, Persman Östtyskland bana 2, Hägget här i Ungern bana 3, Gunnar Larsson bana 4, Hasse Ljungberg bana 5, Fasnacht bana 6, Holthaus bana 7 och Türpe Östtyskland på bana 8. Och det är alltså banorna 4, Gunnar Larsson bana 5, Hasse Ljungberg bana 6, Hans Fasnacht som vi ska hålla ögonen på. På medeldistans så simmar man först 100 meter fjärilsim, sedan 100 meter rygg, sedan 100 meter bröst och avslutar med 100 meter frisim. 50 meter där och det är Fasnacht som går oerhört starkt. Jag har polisentränaren Rolf Palevski bredvid mig som ska hjälpa mig med mellantiden. Vad hade du för tid där på, jag vet inte vem du tog på, men vem tog på Gunnar Larsson 30 blank. En bra öppning på Gunnar alltså, men Fasnacht på bana 3 har öppnat stenhårt. Vi får se om det här kan verkligen gå vägen. Hasse Ljungberg går också bättre än Gunnar Larsson som tar det ganska lugnt inne på bana 4. Men han bör kunna ha ögonkontakten då med Fasnacht på bana 6 som verkligen satsar allt för att ta revansch. 1:04 öppnar Fasnacht på första 100 fjärilsim och då är det sannoliken en suverän tid. 1:02.9 hade han i försöken. Vad hade du på Gunnar? Jag hade 1:04.0 och det är helt enligt ritningarna. 1:04.6 hade Gunnar igår, alltså lite snabbare går det. Får se nu om man kan simma upp sig på ryggsimmen. Det är Fasnacht i ganska ensam majestät, men bra går bana 1 också som är Woodruff från Storbritannien. Men han är ju fjärilspecialist och det är inte så konstigt. Bana 2 är med också, Persman från Östtyskland. Men jag tror att de här herrarna kommer att sacka något vad det lider. 150 meter Fasnacht, bana 6. Jag har sagt bana 5 hela tiden, eller bana 3, och det ber jag om ursäkt för. Det är alltså bana 6 som Fasnacht simmar på, och det har ni väl själva förstått vid det här laget. Där har ni en närbild på honom. Bana 6 Fasnacht, bana 5 Hans Ljungberg och bana 4 Gunnar Larsson. Fasnacht i ledningen före bana 2 som är Mattias Persman från Östtyskland som hade 4:49.4 i försöken igår. Strax 200 meter dessa två. I en 2-metersledning för ett koppel på 5 simmare där bland de båda svenskarna. Där 200 meter, 2:12.9 på Fasnacht och på svenskarna. Ganska exakt 2:16. Och det är en sekund efter ritningarna som är upplagda på 4:35 omkring. Men nu börjar Gunnar ta på Fasnacht som förefaller trött. Han var dålig i bröstsimmet igår då han simmade på 1:27 och det är inte alls bra. Men överraskningen här är ju bana 2, Mattias Persman från Östtyskland som nu leder med 2 meter före Gunnar Larsson som strax är uppe av Hans Fasnacht från Västtyskland. Ni ser längst till högre bild på bana 2, Mattias Persman Östtyskland, han har 150 meter kvar och sedan Fasnacht på bana 6 och så Gunnar Larsson på bana 4. Men jag gissar att när frisimmet börjar så har Gunnar gått i Fasnacht. Det blir ett otroligt rafflande sista frisim som vi här får vara med om. Persman går mycket, mycket bra. Men har han verkligen orkat stå emot de båda världssimmarna Gunnar Larsson och Fasnacht när det drar ihop sig till 100 meter frisim som avslutning? Europarekordet som Gunnar Larsson satt i försöken igår lyder ju numera på 4:41.8. Det gamla hade Fasnacht på 4:42.5. Och Persman leder med 2 meter fortfarande före Gunnar och Fasnacht. Och Persman vänder på 3:33.5. Och Gunnar är nu knappt tvåa. Vad har du för tid där? 3:36 har jag på Gunnar. 3:36, det är 3 sekunder snabbare än igår. Då har han satt ett nytt Europarekord och nu blir det en klappjakt.
Ska Persman verkligen ha orkat hålla undan Gunnar Larsson nu tvåa, 1,5 meter efter Persman. Han har redan tagit på Östtysken som väl inte har med utgången att göra. Ni ser längst ner i bild på bana 2 Mattias Persman Östtyskland. Bana 4 Gunnar Larsson och längst bort där av dessa tre Hans Farsna från Västtyskland. Bara 50 meter kvar och återstår av 400 meter medley. Och nu är Gunnar Larsson jämtidigt med, han är förbi Östtyskland som är trött. Men Fassnacht har krafter kvar. Fassnacht går i fast och ligger jämtidigt med Gunnar Larsson. Ska vår svenska 90-åring orka ta en guldmedalj till eller blir det silver? En av dessa medaljer blir det. Det är ingen tvekan om. Ni ser också klockan. Jag tror det blir ett nytt Europarekord igen. 4:41,08 samt Gunnar på igår. Och nu leder Gunnar med 0,5 meter. Jag tror han klarar vinsten. Jag tror han klarar och vinner sitt andra Europamästerskap. Ja, det gör han. Bara 3-4 meter kvar. Gunnar Larsson i mål. 4:36,02 före Hans Farsna. Vi ska se hur det går för Hans Ljungberg. Han kan kanske bli 4. Nej, jag tror han blir 5. Ja, Hans Ljungberg 5. 4:36,02. En helt fantastisk tid. Det är bara 5,2 sekunder ifrån världsrekordet. Och alltså nytt Europarekord igen. Det är fantastiskt vad denna simmare kan prestera. Får jag bara höra med dig, Ronny. Tog du någon tid på Hasse Ljungberg? Ja, Hasse hade en ypperlig tid, personligt rekord på 4:44,0. Och han ser glad ut där nere. Och där ser ni då båda svenskarna. Hasse Ljungberg längst bort. Och Gunnar Larsson samtalande med varann. Sveriges andra guldmedalj i dessa Europamästerskap är ett faktum. Och det är Gunnar Larssons andra Europarekord. Det är samma på båda distanserna. Eller båda på samma distans. Och han har ju också satt ett världsrekord igår. Och där ser ni slutstriden, det är ingen tvekan. Gunnar Larsson seger är hur klar som helst. Fast han var uppe i svensken när 40 meter återstod, men orkade inte fullfölja. Och Gunnar Larsson som sagt, för andra gången upp på prispallen. Det kan bli fler. Där står han alltså igen på plats bakom segerpallen här i Barcelona. Och nu får han kliva upp och ta emot sin andra guldmedalj. Livligt och välförtjänt applåderad av en stor publik även idag. Förmodligen 7-8 tusen åskådare. Hans egen tid blev som sagt 4:36,02. Nytt Europarekord igen. Fastmärkstid var 4:36,09. Och trea blev Mattias Persman från Östtyskland som var en överraskning, 4:40,6. Men det var ett föredömligt upplagt lopp som Gunnar svarade för. Han öppnade, han hängde inte med i den ursinniga utgångsfart som Fastnacht hade. Och medan vi tittar på de här bilderna ska jag också berätta att Gunnar i morse i förmiddagspasset har slagit nytt svensk rekord på 2:30 i försöket med en 57,0. Men då var Fastnacht i försöksnittet efter honom ännu värre. Han satte Europarekordan med en 56,04. Och dessa båda tider är de bästa. De möts alltså igen i den duellen som bör bli lika intressant som den här. Och där får han den andra guldmedaljen. Fastnacht silver. Och Mattias Persman från Östtyskland brons. Och den här bilden visar att det har varit en tjuvstart på damernas 400 meter fritt. Allt detta medan Gunnar Larsson befinner sig och intervjuas av den internationella pressen i speciellt intervjurum. Det var bara 7 Novella Caligari från Italien som hade så bråttom här. På den här distansen har vi stora svenska intressen också. För på bara 5 ska nämligen Malmös 15-åriga Gunilla Jonsson simma. Hon hade ju sensationellt nog den näst bästa försökstiden med 4:39,6. Givetvis nytt svensk rekord. Bättre var bara Elke Semisch från Östtyskland 4:39,3. Klart för start damer och 400 meter frisimfinal. Och där är flickorna i vattnet, bana 1 längst ner i bild. Ursula Römer från Västtyskland 4:47,1 i försöken. Bana 2 Karin Tylling Östtyskland 4:43,7. Bana 3 Linda De Boer Holland 4:41,2. Bana 4 Elke Semisch Östtyskland 4:39,3. Bana 5 Gunilla Jonsson Sverige 4:39,6. Bana 6 Antti Ringders Holland 4:41,4. Bana 7 Novella Caligari Italien 4:45,9. Och bana 8 Olga Kudashova från Sovjet 4:47,2. Och bana 5 ska vi alltså hålla tummarna för. Men precis som igår så går Gunilla ut mycket, mycket lös. Hon är faktiskt sist i fältet. Det var hon i försökstittet igår men kom så starkt på slutet. Leder gör bana 4 Elke Semisch från Östtyskland tillsammans med bana 6 med Anke Rindes från Holland. Vad har du, Ronny, för tid på Gunilla på 50 meter? Ja, 32,2 öppnade Gunilla på.
Hon, vi får hoppas att det är lika förståndigt upplagt lopp som Gunnar Larsson presterade alldeles nyss. Han gick ju också utlöst, väl vetande om att han kan vända på steken och komma igen på slutet. Gunilla Jonsson ligger faktiskt sist i fältet när det är dags för vändning vid 100 meter. Där vänder bana 6 på 1.04 och 8 bana 6 med Anke Reinders från Holland. Och Gunillas tid 1.06,9. Det är, hon hade hoppats komma ut på 1.06,5. Nåja, det är inte så farligt ändå. Hon hade 1.07,4 igår när hon satte sitt svenska rekord. Nu börjar hon arbeta sig upp lite grann. Ni ser henne släpa lite där, fyra uppifrån i bild. Men mycket bra går, som ni ser, Kesemi från Östtyskland på bana 4. Och bra går även, ja, det är många flickor som går bra här. Bana 2 till exempel är Karin Tylling, som öppnade så starkt igår. Hon gick i samma försökstid som Gunilla, men hon knäcktes mot slutet. Bana 3, det är Linda de Boer från Holland. Holland som har två bra flickor med här, bana 3 och 6. Och Gunilla då, ja, hon har arbetat sig upp ifrån sista platsen. Sist blir hon inte, det kan jag försäkra. Jag tror fortfarande på medalj för Gunilla i detta lopp. Distans gäller alltså 400 meter frisim. Och det flickorna ska strax vända efter 200 meter. Igår i försöken hade Gunilla vid 200 meter 2.18,7. Vi ska höra Ronny Paleskis tid om en stund, om det är bättre eller sämre. Men vi ska först titta på ledande Elke Semisch som vänder på 2.15,5. En bra mellantid. Och Gunillas tid 2.17,7. Och det stämmer ganska gott med varmschemat som hon har satsat på att gå ut på. Och alltså en sekund bättre än vad hon hade igår. Så vi behöver inte vara väldigt, väldigt oroliga. Men man kan inte undgå att bli det då när man ser att avståndet till Semisch är så stor. Nu håller hon i alla fall på att arbeta sig upp. Så hon snart blir väl upp på en delad andra plats, förmodar jag. Ordningen just nu. Etta bana 4, Elke Semisch, Östtyskland. Tvåa bana 3, Linda de Boer, Holland. Och trea bana 2, Karin Tylling från Östtyskland. Men nu är hon uppe på fjärdeplatsen. Och det går fortare och fortare för Gunilla. Men tyvärr för oss och för Sverige och för Gunilla så går det precis lika fort för ledande Elke Semisch, som väl knappast tillåter någon att reta upp detta stora försprång som hon har. Men att begära guld av Gunilla, det är väl att begära för mycket. Men vi vet att hon är bra och det skulle smaka med ytterligare en svensk, eller i det här fallet en svenska, på medaljplats. 300 meter, där hade Gunilla, vi ska först se vad Semisch fick. 3.24,0 hade hon. Gunilla hade vi 300 meter 3.30,2 och har nu 3.27,8. Hon har ökat takten här nu och får se om hon kan hålla andra platsen här. Det går alltså fortare för Gunilla än igår, men det går också klart fortare för Elke Semisch från Östtyskland, som nu leder med en 4-5 meter för Gunilla, som delar andra platsen. Nej, hon är ensam tvåa nu. Trea ligger bana 3, Linda de Boer från Holland. Men avståndet är för stort tyvärr. Men vi ska som sagt vara mycket, mycket, mycket glada om Gunilla kan simma hem en medalj av något slag. Då räknar vi alltså bort guldet som redan har gått till Östtyskland, det vågar jag säga. Men ni ser att Gunilla Jonsson, 15-åringen från Malmö, ligger på andra plats. Och hon går bra på slutlängden, hon tar på Östtyskland. Men hon går mycket, mycket bra. Ja, det är synd. Hon skulle ha börjat den här spurten tidigare. Hade bassängen varit 25 meter längre kanske hon har kommit till fast. Men det gör hon nu inte. Det blir Östtyskland. Men det är en svensk silvermedalj. Det kan jag lova när 10 meter återstår för Gunilla och 5 meter för Östtyskland. Östtyskland är strax i mål. Hon är mål med tiden 4.32,9. En helt fantastisk tid. Ny Europa-rekord igen den här gången av Östtyskland. Och Gunillas tid, Ronny? 4.36,7. Alltså ytterligare ett svenskt rekord av vår duktiga Malmöflicka Gunilla Jonsson, som verkligen har dokumenterat att hon tillhör europeisk damklass. Och ni kanske hör de svenska hejaklackarna i bakgrunden som tackar henne för hennes härliga insats med att ta silver på denna distans. Och i bild alltså, ja, nu ser ni för övrigt uppspelningen av finishen, men den är inte så intressant eftersom den var så klar. Elke Semisch vinner med nytt Europarekord och Gunilla Jonsson från Sverige blir tvåa. Här ska segrarinnan Elke Semisch från Östtyskland ta emot guldmedaljen för sitt Europarekord på 400 fritt med 4.32,9. På andra plats
Gunilla Jonsson från Sverige, 15 år gammal, 4.36,8. Där ser vi henne till vänster, bara 7 tiondelar från det gamla Europarekordet som Gabriele Wetzko hade. Och på tredje plats sedan blir det Linda De Boer från Holland. Förlåt mig, Karin Tylling från Östtyskland, 4.38,0. En andra härlig stor svensk framgång denna timmardag. Det är sannolikt skojigt att vara på detta EF. Vi återkommer igen imorgon med nya rapporter här ifrån Barcelona. Då bland annat med final över 200 meter frisim med Gunnar Larsson och Hans Fastnacht inblandade igen.